Och hittade den där helt själv? Havet? Ja. Ja. Och det var mamma som lokaliserade dig. Vill du också hoppa i havet? Nej, det är bra för min del. Du ser riktigt skön hästhopp. Ja, vänta. Flåsa inte så mycket, det ser ut som att du inte har någon kondition. Nej, jag vet att jag inte har någon mamma. Han klädde ju en tofflande där. Vilken jävla pöter.